Hej! Hej! Peter Star här. Emma. Louise. Vi tänkte att vi skulle tjuvstarta Valentine's Day. Eller Alla hjärtans dag. Testa mat som man käkar på Alla hjärtans dag helt enkelt. Och så ska vi doppa dig i choklad. Är du romantisk av dig? Åh gud, verkligen. Är du? Nej. Det ska vi ändra på. Jag hatar också choklad. Det här kommer att bli kanon. Vad ska vi då? Du kan väl gå igenom vad vi har då. Jordgubbar. Vindruvor. Gott. Habanero. Starkt. Spaghetti, fikon och sniglar i konservburk. Vindruvor. Kan inte du mata mig? Klart jag kan. Ska vi göra en sån här grekisk dopp? Det vet jag inte. Nej, det tycker jag inte. Vi kan ta ett vanligt dopp. Har du tjej? Nej. Har du tjej? Nej. Har du kille? Ja. Habanero! Ska jag mata dig? Åh, fy fan, förlåt. Jag vill inte. Ja. Jag älskar stark mat. Jag älskar stark mat. Gud vad det växte du. Oj. Inte det enda som växer på Alla hjärtans dag. Spaghetti. Ska vi göra en lady och lufsa? Ja, det kan vi göra. Jag spottar i ansiktet, vad förlåt. Kom då. Nu är det jag och Louise, hörni. Fikon! Kolla! Vad ser det ut som? Nej. Det här ska vara afrodisiak, så att säga. Man ska känna sig lite... Sugen? Nej. Du känner inte sugen alltså? Nej, inte än. Nej. Det ser lite ut som champinjoner. Kan inte ha det kallat det är det. Åh gud, det luktar verkligen. Åh fis. Riktig jävla prutt. Vad stora de var. Nu går den här i ditt piafflåten. Stopp. Du måste doppa och klar för fan. Jag kan ringa över. Jag vill inte på riktigt. Nej, jag vet, men det är spelets regler. Det kommer bli bra. Champion. Det var som att den krälade i munnen. Åh, verkligen. Nu tror jag att den här challengen är över. Nej, du ska göra snigeln också. Nej. Så du Björnens magasin när du var liten? Käften, Emma. Nej, alltså, fy fan. Fuck, bocka ut. Jag måste bocka ut. Det kommer kräks nu. Åh nej. Åh, fy fan, Emma. Fan vad bra, vad fan fint. Du luktar verkligen snigeln nu. Ja. Ja, det har jag hört förut. Vad ska ni göra på Alla hjärtans dag? Kanske ta en liten picknick? Chokladroulette som vi gjorde, det förde oss samman, kan man säga. Jättefint. Och kommentera här nere för såklart. Har ni tänkt att käka sniglar på Alla hjärtans dag så kan de, det kan vara bra att man tillagar dem. Tack för den här fina stunden. Tack själv. Glad Alla hjärtans dag, puss och kram. Love is all around. Vad är det för låt?